Mitt namn är Ragna Andersson. Uppvuxen på landet en gång i tiden med nötköttsdjur, kor. Flyttade hemifrån när jag var 16. Därefter mjölkat kor på Island, mjölkat kor i Sverige, jobbat som väktare. En av mina bästa jobb faktiskt gjorde jag i 6 hela år minsann. Också plockat zucchinier i Australien, inte bästa jobbet kan man säga. Och innan jag hamnade här så har jag jobbat som trädgårdsingenjör, närmare bestämt inköpare på en av Sveriges största träd- och buskplantskolor i Sverige, nere i Lund. Vad är UX? Den frågan får jag ibland från vänner och bekanta. Då brukar jag säga att det handlar om användarvänlighet. Det är väl det första jag brukar säga. Och jag tycker inte att man ska liksom smalna av att det bara ska hamna kring IT, att det handlar om användarvänlighet kring appar och program och sådär, utan faktiskt också i verkliga livet. För man kan faktiskt jobba med det också, har jag förstått. Så det handlar om användarvänlighet helt enkelt. Att vi ska vara kundens röst kring hur man lättast navigerar, hur ögat läser av olika saker och ting. Men var knappar ska sitta, vilka färger som passar bäst, utseende, men också även text och så vidare. Så det är liksom ett brett begrepp. Ja, men jag tror att en bra UX-designer är en som kanske plockar bort sig själv lite. Men jag tänker att man ändå vill ganska mycket själv. Man har ändå åsikter kring färg och form och sådär. Men någonstans är det inte man själv man ska företräda, utan det är vad kunden behöver. Och det är det som i slutändan också lönar sig. Det spelar liksom ingen roll att man själv gillar rött och grönt tillsammans, därför att det blir svårt att läsa liksom. Så att jag tror att en bra UX-designer har en bra balans mellan det. Liksom både att kunna vara kundens röst, men också vara professionell och veta liksom hur man ska hantera den informationen. Ja, men nu har jag ändå läst ett år och jag tänker att färg och form är någonting som jag tycker är jätteroligt och också intresserad över hur det fungerar. Men varför gillar man den här formen? Varför vill man den här färgen? Så det tror jag att jag gör bra. Och att jag tycker om att prata med folk. Jag gillar att lära mig och också fundera över vad folk gör som de gör. Så jag hoppas att det är en bra kombination. Varför startade jag den här utbildningen? Ja, det är också en jättebra fråga. Jag tror en del var att jag ville komma bort från min nuvarande bransch. Och då så min sambo kommer från den här branschen kan man säga. Nu håller han på och byter. Det är lite roligt att vi håller på och skiftar där. För att han ville byta den här branschen, men tipsade ändå mig om den här utbildningen. Jag tror inte att jag hade liksom hittat den själv och kanske valt i första hand om han inte hade liksom ändå sålt in den, eller vad man ska säga. Men han kände mig, han vet att jag gillar att prata med människor, att jag gillar att hjälpa till och att jag gillar färg och form och sådär. Och också att det är en bransch där det finns jobb. Så det är väl liksom 3 olika saker. Att det finns jobb, att det verkar vara någonting som jag gillar att göra och att det passar mig liksom. Jag tänker ändå att jag har läst det på en del. Jag har ändå funderat ganska länge innan jag ändå sökte den här utbildningen om vad UX är och läst ganska mycket innan om vad det faktiskt innebär. Eftersom jag har annan utbildning i bagaget och vet hur svårt det är att lista ut. Jag menar, vad innebär en utbildning man läser på deras hemsida och sådär. Det är kanske svårt att få ett grepp. Så det kändes som att jag hade ändå hyfsat bra koll. Jag visste inte att det var kanske att det fanns mer forskning inriktat, alltså UX research som det heter. Att det finns liksom mer vetenskapliga verktyg för att använda sig och ta reda på vad kunden behöver. Det visste jag inte, men det är bara en rolig upptäckt liksom. Ja, det är jag mest nöjd över det här året. Jag tror att det är att det har känts kvalitativt, alltså utbildningen. Jag ändå har andra utbildningar i bagaget och liksom vet att det kan variera mellan olika kurser, olika program. Och att YH-utbildningar kan variera lite hur mycket man behöver lägga ner. Men jag är faktiskt imponerad av den här utbildningen. Ändå att den har varit så informationsrik. Och liksom bra lärare som känns som att det är kunniga. Vad känns mest utmanande och svårt? Helt klart att jobba i grupparbeten. Måste jag ändå säga. Jag tycker det är en svår grej att göra på skolnivå. Lärarna vill gärna att det ska vara som när man är på en arbetsplats. Därför att när man jobbar som UX-designer så ska man oftast jobba i en arbetsgrupp med andra.
Men det blir liksom inte riktigt samma sak när man sitter i en grupp med alla är studenter, alla är på samma nivå, alla har lika mycket eller lite kunskap. Där. Och att man inte får några verktyg för att jobba bra i grupp, det kan bli svårt. Jag tycker att det är svårt. Ja, precis. Vet jag vad jag skulle vilja jobba med när jag är klar? Jag har faktiskt fått den frågan också när jag har sökt mina praktikplatser som ingår. För då frågar de ofta vad vill du göra sen? Av kanske förklarliga skäl. Men jag tycker att det är lite dumt att snäva in sig så tidigt. Jag har läst 1 år bara. Så jag tycker det är bättre att säga att men jag kan inte välja det än. Och jag vill inte välja det än faktiskt. Så 1 år kvar. Vi har fortfarande inte gjort någon praktik än. Det är först andra året man gör det. Så det är liksom svårt att känna på arbetsmarknaden. Liksom, hur ser den ut? Vad gör man faktiskt egentligen? Liksom. Så att jag vill liksom inte ens göra den liksom valet än. Vad gör jag om 4 år? Ja, men det är svårt att inte tänka på drömscenariot. Liksom. Man börjar ändå den här utbildningen av någon så här dröm någonstans. Ja, men då hoppas jag att jag kan styra mina arbetstider själv. Och att jag jobbar ihop med kollegor som har samma kunskap som mig. Jag har varit med om att jobba på arbetsplatser innan där jag sitter på en kunskap och bara jag, och det är ganska tråkigt för att man har ingen att bolla med. Så då hoppas jag att jag sitter med andra UX-are som kan, eller andra som kan användarvänlighet. Liksom. Jag tror faktiskt att det är de 2 som är mest viktiga. Sen vilken plats det är. Men nu har jag ändå jobbat så länge i arbetslivet. Men arbetsplats, det är kollegorna och liksom massa saker runt omkring som spelar större roll ibland. Liksom. Så det är det jag tänker på i första hand.